applåd för det är när vare sig ni vill eller inte, Arvid! Morning, mår ni bra? Är ni glada eller fulla? Är det? Arrangemanget verkar vara väldigt trevligt upplagt här, tycker jag. Arvina är på den stora fina bondgården utanför Gullaskruv. Jo. Jag pratade lite innan i pausen. Eller strax efter så var det en jägare utanför som stod och rökte. Jag pratade lite med honom. Han tyckte mycket om djur då, skjuter han. Far är oerhört intresserad av djur också. Fast han skjuter dem inte, han tar hand om dem sen. Han stoppar upp dem. Det ena av det vi har försökt få honom att sluta. Sånt jävla otyg, och det syns ju direkt på honom om han har stoppat upp djur. Han kan knappt gå. Han får gå och knipa så. Ska det vara en hasselmus eller ekor eller något sånt där? Ja, visst, han går julbent så och så. Och rekordet var när han kom, då hängde det ut en halv meter svans bakom. Han stoppade upp en räv. Och den svansen skrattade så. Fan, det lever, tänkte jag, än så länge. Tog ut den. Det ser ut som en oljeskadad svan ungefär. Och det bara, det var arg och fräst. Det var hytt och bara skrek. Det var ett jävla trångt gryt, skrek den. Sen kom Greenpeace och sen var det slut med den där skiten att stoppa upp. Men jo, nu kan jag passa på att förklara, för det är en del som tänker, Arvid, vad är det för fel på han? Jag kan säga att far är ju ena 50%, de andra 40, det är mor faktiskt som är orsak till. Hon är från Urshult, det är ingen Urshult det här, va? Nej, bra, nu ska jag berätta hur det var. Hon var piga, och det var ju skit länge sedan, då var hon alltså riktigt som puddingpiga. På den tiden var det, sitt, håll käften, hon var så här på en stor gård. Och så hade hon, det var personal, det var en lördag. Det var då det hände liksom genombrottet för hela hennes liv på något sätt, va. Då hade de samlat all personal. Storgården stod liksom på Förstebron och skulle dela ut dagens arbetsorder till folket så, va. När ni äter. Och jag berättade om den här uppstoppade djuren. Det var ju när jag slutade äta nu, ja. Förstår ni? Då stod all personalen på en av världens största bondgårdar. Eller det var att ta i, men Urshults största gård i alla fall. Personalen stod upprördad, armlängds avstånd, ordning och reda. Det var mor, och så var det drängen, Klen-Johan, och sen... Ja, det var de som var på gården faktiskt. Och då skulle de få ta hand om, de skulle gå med tjuren. De hade alltså en av södra Sveriges bästa tjurar på att beteka kor. Då skulle de gå bort till Anderssons gård, det var ju på andra sidan, Urshult. Det var en ko som skulle få ett gott i råttan så, va? Ja. Och det var liksom lördag var det så, och solen var alldeles på väg upp eller ner bakom skithuset. Hela himlen var modellröjd, det var bara erotik så i luften, va? Ni förstår, lugn. I alla fall, så fick de ta fram en kätting, för de fick inte ha lösa djur på den tiden. Det var skyltar uppsatta, överkryssade lösa kor och hundar och krokofanter och sådär. Och mjukglass var jag också överkryssad, men ingen som vibbade mjuk, vad är det för glass med det här? Jag visste inte vad det var, för det var inte uppfunnet då, men skylten var där i föregående syfte. Jo, i alla fall, kätting 40 meter var lagom ett varv runt tjuren på halsen så, va? Halsen på tjuren, så gick de genom hela Urshult. Det var ju långt, va? Fasen, de fick ta med sig en glasflaska med mjölk och smörgåspaket och sånt och stanna halvvägs och fika. För det tog i alla fall 2,5-3 minuter att gå dit, va? Det var litet på den tiden också, Urshult. En del önskar att det inte alls fanns faktiskt, men det får stå för dem. Kommer de väl fram till hagen där kon är inne i? Och det var ju, hade någon idiot murat upp en sten, eller murat hade de inte, staplat sten, en stenmur, 4,5, 4,60 kanske var den så, va? Tjuren, han stannade, tittade liksom upp, bara måttade så, va? Han tog inte sats, den skulle han spara till kon. Han stod still, han hoppade bara så. Rätt in så, va? Och där stod ko, en sån jävla pudding liksom. Det var en av världens enda julbenta kor. Faktum, det var skitsexigt tyckte tjuren då, för alla andra kor i hela världen var kobenta. Så det är liksom, Och då var det bara, ja, blir plats med pannkaka, kon så, va? Jo. Det som hör till saken, det var ju så länge sedan, det fanns ju ingen elström då. Inte ens där. Vad innebar det? Det var ingen som hade TV. Nej, det är så sant. Så mor och Klen-Johan klättrade ju upp, hängde liksom på muren och tittade på detta skådespel framför ögonen på dem. Det var ju som TV-1000. Fast live, liksom så. Och så hoppade tjuren tillbaks. 4,5 liter lättare var han då.
Nu går vi, ja, det var en rejäl tjur, det sa ju ni, va? Ja. Ja, så då går vi hem. Och så på med kättingen och så gick de då baklänges. Eller de gick inte baklänges, de gick ju, fortsatte ju alltså. Fast inte åt samma håll, för de hade gått alltså, längre bort. De hade kommit till Tingsryd, alltså utan till... De gick ju, de vände och stod ju stilla. Alltså, så gick de ju tillbaka. Men ni fattar inte vad jag säger. Ni, de här, ska det vara så svårt, de gick ju hemåt. Ja, ni fattar vem begriper. Ja, det gick alltså samma väg fast baklänges då, va? Kommer de, eller de gick ju framlänges fast... Ja, vi pratar inte mer om det. Kommer de halvvägs ungefär vid skarpsvängen där vid kyrkan? Det var ju där som prästen cyklade ner på midsommarafton. Kommer upp, han sa att kedjan hade gått av, sa han i predikan sen. Men det var skitprat faktiskt, för det, han hade 2,3 promille. Kommer han ju där ner, i kurvan glömmer han svänga, bränner rätt ner i diket som en riktig buglandning så. Då sa man efteråt att han hade dött ihjäl om det inte hade legat en halvmullig piga längst ner i diket där faktiskt. Hon dämpade fallet och det grövsta, det blev tvillingar faktiskt. Som de döpte lite hastigt till Thor och Freja. Hur som helst, det var precis vid den platsen som mor och minst i mor och Lin Johan. Det var sånt jag berättade om dem. Det är inte många som gör det här. Jag tycker ni ska ta upp sökare husläkare ett måndag för ni har något fel på minnet faktiskt. Kom de alltså gående, så det ska jag nämna. Klen Johan kanske är någon brun som undrar hur såg han ut, Klen Johan? Om ni tänker en piprensare på 2 meter. Fast ännu fulare, det var Klen Johan. Mot Klen Johan och tjuren kommer gående i skarpsvängen på väg mot tillbaks till bondgården. Hör vad jag säger och fattar vad jag begriper. Precis där så skriker mot Klen Johan på andra sidan tjuren. Du Klen Johan, hur i hela friden visste tjuren att kon där inne i hagen ville? Då stannade Klen Johan och tänkte, för han var man, han kunde inte gå samtidigt. Då stod han och funderade och så sa han, är det du pigan? Det kände allt tjuren på lukten att kon hade lust med. De hann bara ett par meter och sen skriker mor, jaha du drängjävel, då är väl du täppt i näsan.